och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Nummer 1 Walk of Life öppnar bra. Här kommer också nummer 5 Django Hill, 7 Vankis. Det är galopp för nummer 3 Attila Kappi. 1 Walk of Life är i ledningen in i den första kurvan före nummer 5 Django Hill, utifrån också nummer 8 Jollywood. I rygg på ledan finns nummer 9 Meteor Jordan Van. Så är 5 Django Hill framme och övertar ledningen från nummer 1 Walk of Life. Första häst i andra spår, 8 Jollywood med 9 Meteor Jordan Van invändigt. Sedan har vi 2 Ono och nummer 7 Van Kiss. 500 meter, en 15,3. Med nummer 5, Django Hill i ledningen med 1 Walk of Life i rygg. Tredje häst nummer 9, Meteor Jordan Van. Utvändigt är som första häst i andra spår, 8 Jollywood. Fjärde par invändigt 2 Ono och har utvändigt 7 Vankish. Sedan följer 6 Inferno Loser och nummer 10 Atlas Spir. Och sedan avslutar nummer 3 Attila Kappi. Men vi har Mikkel Limpchyk i ledning med nummer 5 Django Hill. Då trycker nummer 8 Jollywood på utsidan. Och efter ett varv så har nummer 8 Jollywood och Adrian Colgini tagit över ledningen. 1000 meter gick efter en 17,7. In på slutvarvet, 8 Jollywood före nummer 5 Django Hill och 1 Walk of Life. Första häst i andra spår då 7 Vankish. Sedan följer invändigt 9 Meteor Jordan Van som har 10 Atlas Bid på utsidan. Därefter är det nummer 2 Ono och 6 Inferno Lancer och så avslutar nummer 3 Attila Kappi. 8 Jollywood leder före 5 Django Hill och 1 Walk of Life. Utvändigt är 7 Vankish. Sedan 9 Meteor Jordan Van, 10 Atlas Bid som har 6 Inferno Lancer i rygg. Sedan också nummer 2 Ono och avslutande gör nummer 3 Attila Kappi. På vägen i sista kurvan tar sig nummer 5 Django Hill upp utvändigt de ledande 8 Jollywood. Där bakom 1 Walk of Life. Det är nummer 8 Jollywood med 5 Django Hill snett på utsidan. Där bakom finns nummer 1 Walk of Life, 7 Vankish, 5 10 Atlas Bir. Nummer 8 Jollywood kommer först in på upploppet före nummer 5 Django Hill. Nummer 8, Jollywood före nummer 5 Django Hill. 1 Walk of Life har också fått luckan. 8 Jollywood leder, så närmar sig 5 Django Hill. Och här kommer också nummer 1 Walk of Life, sista biten. Men 8 Jollywood är först i mål.